Så det är ämnet för den här veckans undervisning. Det är korsets kraft. Nu är det ju så här att korset, det har två stycken olika sidor kan man säga. Dels är det vad Jesus har gjort för oss när han led och dog på korset och göt sitt blod för våra synder. Det är det underbara evangeliet att vi har blivit försonade med Gud genom det som Jesus gjorde på korset när han tog straffet för våra synder på sig. Det som rättmätligen skulle falla över oss på grund av vår olydnad, på grund av vår synd. Det står ju i Bibeln att alla har syndat och saknar härligheten ifrån Gud. Och syndens lön, det är döden. Det var den dom som Jesus tog i vårt ställe när han led och dog för oss på korset. Och genom tron på det han gjorde så kan vi få uppleva syndernas förlåtelse genom att ta emot den här försoningen i tro. Och har du inte redan gjort det, du som lyssnar på det här programmet, så vill jag uppmana dig att göra det, att gå ner på dina knän och tacka Gud för vad han gjorde när Jesus dog för oss, när han dog för dig och betalade priset, tog straffet på sig för all den synd som du har gjort. Ta emot det i tro och be honom komma in i ditt liv och gör honom till Herre, så kommer du att bli född på nytt. Men sen finns det en annan sida av den här sanningen om korset. Och det är vad Gud kallat oss till utifrån korset. Och det här, jag vill börja först att läsa nu ett bibelställe ifrån första Korinthierbrevets första kapitel. Där Paulus skriver den 18:e versen, det är en välkänd vers för de flesta. Till detta budskap om korset är en dårskap för den som går förtappade. Men för oss som blir frälsta är det en Guds kraft. Och det är alltså en Guds kraft till frälsning, till pånyttfödelse, till syndernas förlåtelse, när vi vet att Jesu blod är försoningen för hela världens synd, oavsett vad vi har gjort, när vi omvänder oss ifrån vår synd och bekänner vår synd inför Gud, så är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Underbara budskap. Men så finns det den här andra sidan, och jag ska läsa ifrån Matteus kapitel 16, också väldigt välkända verser, som handlar om det Gud kallat oss till genom korsets budskap. Hur det är en Guds kraft också till att förvandla våra liv för att Gud ska bli synlig i oss. Jag ska läsa här då vers 24 och 25 i Matteus 16. Jesus sa till sina lärjungar, om någon vill följa mig så skall han förneka sig själv och ta sitt kors på sig och följa mig. Och så säger han vidare, den som vill bevara sitt liv, han skall mista det. Men den som mister sitt liv, alltså ger upp sitt eget liv, genom att korset går över vårt eget liv, den som gör det för min skull, han skall vinna det. Och det är det här som predikas så lite idag. Vi talar om det Jesus har gjort för oss och att det skulle vara så att säga hela korsets budskap och Guds kraft till frälsning. Men så är det inte, utan Gud kallar oss också att genom det Jesus gjorde när han dog för oss på korset, så kallar han oss också till att begrava, att dö till vårt eget liv för att uppstå till ett helt nytt liv på andra sidan korset, som är Jesu eget uppståndelseliv synligt i oss. Och det är det här som världen väntar på att få se. Det är kallelsen till lärjungaskap i Jesu efterföljd, där vi säger nej till vårt eget liv och tar vårt kors på oss
för att dö med, tillsammans med Messias och sedan uppstå igen genom den heliga andes kraft och liv till ett helt nytt liv som är ett liv där Jesus själv börjar leva sitt liv genom oss. Paulus talar om det här i Galaterbrevets andra kapitel och vers 20 där han säger nu lever inte längre jag utan det är Messias, det är Kristus som lever i mig. Det är korsets budskap, att vi har dött tillsammans med honom för att leva ett nytt liv genom hans uppståndelse. Nu lever inte längre jag, utan det är Messias, det är Kristus som lever i mig. Och jag ska gå till Galaterbrevet och se också vad det Paulus skriver i det första kapitlet som beskriver det här lite tydligare. Galaterbrevets första kapitel, jag ska läsa ifrån vers 15. Paulus skriver så här: men han som utvalde mig redan i moderlivet och som kallade mig genom sin nåd beslöt att uppenbara, och lyssna här nu vad Paulus skriver, han beslöt att uppenbara sin son i mig för att jag skulle predika evangelium om honom bland hedningarna. Lägg märke till alltså att Paulus skriver inte att han beslöt, att Gud beslöt att uppenbara sin son för mig. Det gjorde han ju på Damaskusvägen när Paulus fick se och fick möta den uppstående förhärligade Messias och slogs till marken utav den kraften som strålade emot honom. Och han blev en helt förvandlad människa. Men det var inte bara att alltså Messias skulle bli uppenbarad för honom som var Guds kallelse för Paulus, utan det var att Messias skulle bli uppenbar i honom. Och därför så står det sen ifrån, jag ska läsa från vers 22 i samma kapitel här i Galaterbrevet. Paulus skriver så här: men jag var personligen okänd för Messias församlingar i Judén. Det hade endast hört sägas, han som tidigare förföljde oss predikar nu evangelium om den tro han förut ville utrota. Det var en radikal förändring som ägde rum hos Paulus. Och så står det sen i vers 24 så här. Det här är folkbibelns översättning, och det prisade Gud för min skull. Det är ingen ordagrann översättning från grekiskan, för ordagrant står det i den grekiska texten att det prisade Gud i mig. Det var vad Guds plan och kallelse var för Paulus. Att Gud skulle bli synlig i hans liv. Att han skulle uppenbara Messias för världen i det liv han kom att leva. När inte han längre lever. Det som han säger, alltså nu lever inte längre jag, utan det är Messias som lever i mig. Ska vi titta på i Filipperbrevet också, det Paulus skriver där han talar lite utförligare om det här. Och jag ska läsa ifrån 1917 års översättning, för den är väldigt mycket bättre än folkbibeln i de här verserna. Och därför så väljer jag att läsa den. Det står så här ifrån vers 10 i Filipperbrevets tredje kapitel. Lyssna här nu. Ty jag vill lära känna honom, det är Messias alltså, och hans uppståndelses kraft. Och få känna delaktighet, det kan också översättas som en del engelska biblar översätter det, genom att få känna delaktighet i hans lidanden. I det jag blir honom lik genom en död som hans. Hoppsan, det här är ett budskap som vi inte hör så mycket av, men det här är verkligen korsets kraft, vad det verkligen handlar om. Och det som världen längtar efter att få se ibland kristna. Inte bara sådana som har blivit frälsta, födda på nytt och fått sina synder förlåtna. Det är underbart. Men sådana som har också gått vidare med att dö till sitt eget liv för att Jesus ska bli synlig i dem. Det är vad världen längtar efter att få se. Och jag kan säga att det är bara det som kommer att kunna förvandla
våra länder i Norden. Det är att Jesus börjar bli synlig i oss. Jesus predikade för folkskarorna evangeliet om Guds rike. Men det var inte bara det han gjorde, utan framför allt det han gjorde var att han utvalde några till att följa honom, till att bli hans lärjungar. Och det var de som i sanning blev hans lärjungar. En lärjunges uppgift är ju att lära sig att bli lik sin mästare. Och de som tog den kallelsen på allvar, det var de som blev redskapet till att, som det står i apostlagärningarna, vända upp och ner på hela världen. Och som tog det evangeliet sedan ut till hela världen i den generationen. Det var alltså helt övernaturligt det som hände. Det var därför att de gick in på lärjungaskapets villkor. Att dö till sig själva, att ta sitt kors på sig för att ge upp sitt eget liv för Messias skull. Och det är det här som behöver få ske i mycket större utsträckning ibland kristenheten i våra nordiska länder. Och jag ska läsa vidare i texten här nu från Filipperbrevet. Men innan det så vill jag bara ta fram den här boken som betydde så mycket för mig när Gud kallade mig till förbönstjänst 1977 och visade mig den här väckelsen som skulle komma till Sverige och hela Skandinavien och sedan sprida sig ner över Europa. Ingen människa hade berättat om det för mig. Det var någonting som uppenbarade sig för mig när han kallade mig till bönetjänst i oktober 1977. Jag var ju då i Amerika, men när jag kom tillbaka till Sverige så fick jag tag på den här boken som skriven av en norsk lektor, Rolf Wiström, som kom ut redan 1952 första gången. Guds plan för Norden. Och jag ska citera ifrån den här boken det som vi har brukat lyfta fram i vår vision här för Norden 7:14. Det står så här, Rolf Wiström skriver: över Nordens länder ligger ett lysande moln med Guds kraft. Gud kallar människor idag att bli kanaler för denna kraft. Det är Nordens kallelsestund. Jag upplever att den här kallelsestunden, den varar fortfarande. Vi har ännu inte kommit in i den här kallelsen fullt ut. Och det är därför som vi utlyser nu de här fastedagarna och hela den här böneveckan under veckan före påsk, som handlar om korset. Att vi ska få se korsets kraft uppenbaras ibland kristna i våra länder i Norden. Jag läser vidare här. Rolf Wiström skriver: Gud lägger ansvaret på oss för Europas avkristnade länder. Och så kommer det: vi har korset i våra flaggor. Ja, det är, vi är korsmärkta länder. Men vi har inte levt upp till den kallelsen ännu. Men det är därför vi ber och fastar och kämpar i bönen för att det här ska bli en verklighet. Vi har korset i våra flaggor. Gud vill att vi ska uppleva korsets kraft i våra liv och ge den vidare till Europas längtande miljoner. Kristenheten i Norden ska åter få uppleva den heliges andes makt och ledning. Nya stora skaror av lydiga redskap ska åter dra ut dit anden leder och Guds plan ska förverkligas med hast. Ja, det är ju så att när Gud gör någonting så sker det ofta med hast. Och jag ska också läsa vidare i den här boken Guds plan för Norden, några meningar på sidan 72, där Rolf Wiström skriver så här: då jag fick se Guds plan för Norden frågade Gud mig om jag ville ge honom allt. Då jag ställdes inför denna nya överlåtelse visste jag inte mycket om vad den skulle innebära. Jag hade en romantisk dröm om att vandra framåt på väckelsens via triumfalis till triumfbågen, det stora genombrottet och den härliga segern. Men så skriver han vidare här: men då jag började gå på den nya vägen visade sig att den istället att vara en via dolorosa som ledde till korset, till döden alltså över det egna livet. Det kostade strömmar av tårar, förödmjukelser,
förkrosselse, ångest, lidande både till kropp och själ och en övermänsklig arbetsbörda ibland. Ja, alltså Rolf Wiström skriver själv här att när han fick det här tilltalet om att vi skulle få uppleva korsets kraft i våra liv, vi som har korset i våra flaggor i Nordens länder, så visste han inte riktigt vad det innebar. Han trodde att det skulle vara den triumferande vägen till seger och härligt genombrott utan först att uppleva döden, korsets död över det egna livet. Det blev istället en via dolorosa, en död över hans egna liv, att ta upp sitt eget kors. Och det är det här som så få har valt att göra och som vi behöver bedja om att fler ska få en uppenbarelse utav vad det här innebär och säga ja till att bejaka korset över det egna livet i Jesu efterföljd. Det spelar ingen roll faktiskt hur många människor som blir frälsta i våra länder. För enbart det, alltså det har ju väldigt stor betydelse av att människor blir födda på nytt och blir frälsta, naturligtvis. Men det är enbart de som går in på lärjungaskapets villkor som har förmågan att kunna bli de redskap som kan skaka våra länder i Norden. Det är intressant därför att i Apostlagärningarna, och jag ska komma tillbaka till Filipperbrevet 3, det lovar jag, men i Apostlagärningarnas första kapitel så står det någonting intressant i en folknot till folkbibelns översättning här i den första versen. Lukas skriver så här: i min förra skrift, käre Theofilus, skrev jag om allt som Jesus gjorde och lärde fram till den dag då han blev upptagen till himlen. Det finns en not i folkbibeln där det står så här, jag ska läsa här vad det står, en annan översättning i vers 1, började göra och lära, det vill säga det kan också översättas så här: i min förra skrift, käre Theofilus, skrev jag om allt som Jesus började göra och lära fram till den dag då han blev upptagen till himlen. Apostlagärningarna beskriver helt enkelt det som Jesus fortsatte att göra och lära genom sina apostlar och genom sina lärjungar överhuvudtaget, men framförallt genom apostlarna. Därför det är vad Guds kallelse är, det är att Jesus ska få fortsätta att göra och lära genom dig och mig. När vi går in på lärjungaskapets villkor, att lära oss att säga nej till vårt eget liv, att ge upp vårt eget liv för hans skull, för att han ska börja bli synlig i oss, för att han ska börja leva sitt liv genom oss. Ja, det är det här vi ska be och vi ska fasta för, att vi ska få se en väckelse på den här grunden, för det är den enda grunden som vi kommer att få uppleva en radikal samhällsförvandlande väckelse. Och det tror jag att Gud vill att vi ska få göra. Då måste vi få uppleva korsets kraft i våra liv till döden över vårt eget liv för att Jesus ska bli synlig genom oss. Det är den kallelse som Gud hade på Paulus och som han talar om vidare i Filipperbrevets tredje kapitel. Och det står faktiskt sedan i vers 18 i Filipperbrevet 3, där Paulus skriver: vad jag ofta har sagt till er, det säger jag nu under tårar. Många lever som fiender till Kristi kors. Och det här handlar i första hand om sådana som bekänner sig vara kristna, som Paulus talar om här. Ja, naturligtvis de som inte är födda på nytt, de är ju fiender till Kristi kors. Men det är så många som väljer att bara ta emot det Jesus har gjort för oss när han led och dog för våra synder.
men som inte går vidare in på lärjungaskapets villkor till att säga nej till sitt eget liv för att Jesus ska börja bli synlig i våra liv, att han ska börja leva sitt liv för oss. Och nu ska jag läsa vidare då i 1917 års översättning, och jag börjar igen ifrån vers 10. Ty jag vill lära känna honom och hans uppståndelses kraft genom att känna delaktighet i hans lidanden. Det är nämligen så att det finns ingen uppståndelse utan en död. Det säger ju sig självt. En uppståndelse ifrån det döda, uppståndelseliv, det kräver först att det har skett en död. Annars kan det inte bli någon uppståndelse. Och det är det som Paulus talar om här. Genom att känna delaktighet i hans lidanden, i det jag blir lik honom genom en död som hans. Det är vad Gud kallar oss till. Att vi ger våra liv på samma sätt som Jesus gav sitt liv. Det är en kallelse till att följa honom på hans via dolorosa väg för att hans sedan uppståndelseliv ska bli synligt i oss. Och så skriver han så här i vers 11, Paulus: om jag så skulle kunna nå fram till uppståndelsen från de döda. Det här handlar inte om den slutliga uppståndelsen från de döda som alla människor faktiskt kommer att få vara med om. Det står det i Bibeln att alla kommer att uppstå igen ifrån de döda. Somliga till dom, det vill säga sådana som inte har tagit emot frälsningen genom Jesus Kristus. Och det är väldigt allvarligt. Andra till liv. Och det sker alltså vid Jesu återkomst. Men här talar Paulus om en uppståndelsekraft, ett uppståndelseliv i att bli synligt redan här och nu. Genom att Jesus, den uppståndne Messias, blir synlig i våra liv. Det är den höga kallelsen som han talar om sedan här, som Gud har på oss. Och så säger han vidare i vers 12 här: inte som jag redan hade vunnit eller redan hade blivit fullkomlig, men jag far efter att vinna det, eftersom jag själv har blivit vunnen av Messias Jesu, av Kristus Jesus. Det vill säga, det här är en daglig vandring i Messias efterföljd som hans lärjunge, då vi dagligen tar korset på oss för att dö till vårt eget liv så att hans liv blir synligt i oss. Ja, mina bröder, Paulus fortsätter här. Ja, mina bröder, jag håller inte för att jag ännu har vunnit det. Men ett gör jag. Jag glömmer det som är bakom mig. Eller som det står, förgäter, det är ett gammalt ord. Glömmer det som är bakom mig och sträcker mig mot det som är framför mig. Och jagar mot målet. Vad är det för mål? Jo, för att få den segerlön som hålls framför oss genom Guds kallelse ovanifrån i Kristus Jesus. Och det är vad jag talar om här, kallelsen som Gud hade på Paulus liv och som han har på alla våra liv. Den höga kallelsen ovanifrån att Kristus ska bli synlig i oss. Som han skriver om i Galaterbrevets första kapitel, som jag redan talade om här. Alltså Galaterbrevet 1. Han beslöt att uppenbara sin son i mig när han kallade mig genom sin nåd. Så att människor skulle kunna börja prisa Gud i honom, i Paulus. Och det är den kallelsen Gud har på varenda en av oss. Att vi, om vi är villiga att gå in på lärjungaskapets villkor för att få uppleva korsets förvandlande kraft genom att vi dör till vårt eget liv för att Jesu eget liv ska bli synligt i oss. Jag hoppas att det framgår tydligt vad det är jag vill säga här. Och det är därför som Paulus sedan säger då i vers 18 där i Filipperbrevet 3: jag gråter över att det är så många som vandrar som fiender till Messias kors. Ja, det finns ett evangelium som predikas idag att Jesus led för oss för att vi skulle slippa lida. Det är inte hela sanningen, vänner.
sanningen är att precis som Paulus skriver här, att jag vill känna delaktighet i hans lidanden. Gemenskap med hans lidanden. Genom att jag blir lik honom i en död så som hans. Det var det här som Rolf Wiström fick en uppenbarelse om när Gud började tala till honom om korsets kraft till att förvandla våra länder i Norden som har korset i våra flaggor. Och vi ska be att den här uppenbarelsen får komma till allt fler, att det är ett fullt evangelium som börjar predikas igen. Där vi blir kallade till Jesu efterföljd som hans lärjungar att säga nej till oss själva på en daglig basis. Jag lyssnade nyligen till ett budskap eller en YouTube om väckelsen i Wales som bröt ut 1904. Det blev ju en föregångare till den världsvida pingstväckelsen. Den inspirerade ju Azusa Street-väckelsen som sedan spred sig ut över hela världen. Det stora redskapet som Gud använde i väckelsen i Wales, det var en ung man som hette Evan Roberts. Och man kan säga att väckelsen i Wales utbröt genom att den helige ande kom över Evan Roberts i ett bönemöte. Och där han började få se den här kallelsen till Jesu efterföljd genom att säga nej till sig själv. Och han började ropa högt inför alla närvarande: Herre, böj mig. Böj min vilja under din vilja. Herre, böj mig, ropade han gång på gång. Och sedan fortsatte han: Herre, böj oss. Och det här grep de som var med i det bönemötet, så att flera fick tag på den här nöden av att verkligen få uppleva korsets kraft i sina liv till att förneka sig själv för att bejaka Jesu uppståndelseliv. Och det är precis som Jesus när han genomled detta i Getsemane, när han skulle gå smärtornas väg till korset, sin via dolorosa i lydnad för Gud. Han blev ju lydig ända till döden, ja till döden på korset, den mest förödmjukande död som man kunde tänka sig på den tiden. Och det är förebilden för oss, att dö till oss själva. För det är då som vi kan få uppleva också den andra sidan av uppståndelsekraften. Jesus uppstod ju igen från de döda genom faderns härlighet på grund av sin lydnad in till döden. Men det var i Getsemane han utkämpade den kampen när han sa: om det är möjligt så ta den här smärtornas bägare ifrån mig. Men om det inte är möjligt så ske inte min vilja utan ske din. Jesus böjde sig i lydnad under faderns vilja. Och det här blev huvudbudskapet i väckelsen i Wales, som ju förvandlade hela städer och byar. Polisen hade till slut ingenting mer att göra. Fängelserna blev tomma. Barerna och krogarna blev tömda på folk. Rättsväsendet hade inte längre några rättsfall på många ställen att döma över, därför det blev en sån total förvandling. Och det började utifrån detta hjärtatro: Herre, böj mig. Det blev huvudbudskapet i Evan Roberts förkunnelse, denna Getsemane kamp att gå in under lärjungaskapets villkor. Så det är det här som vi ska be att vi får se hända med fler och fler kristna i våra länder i Norden, att vi ger upp våra egna liv helt och fullt. Och det är alltså en ständig process som vi får gå igenom dagligen. Paulus talar också om det här i Romarbrevets 12:e kapitel och den första versen, där han skriver så här: så förmanar jag nu er bröder vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar, era liv alltså, som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. Alltså vår rätta gudstjänst, vår rätta tillbedjan inför Gud.
det är att offra våra egna liv på Guds altare för att Guds kraft ska komma och fylla oss med Guds eget uppståndelseliv. Det är det här vi behöver göra varje dag. För i parallellstället där i Lukas kapitel 9, parallellstället alltså till Matteus 16 som jag läste förut om att ta korset på sig, det säger Jesus så här: om någon vill följa mig ska han förneka sig själv. Han ska offra sitt eget liv alltså på altaret och varje dag ta sitt kors och följa mig. Det här är vår dagliga gudstjänst, att bära fram våra kroppar som ett heloffer på Herrens altare. Och det här det är ju brännoffret som beskrivs i tredje Mosebok som är förebilden till det här, den här offertjänsten som vi är kallade till. Vår andliga gudstjänst, vår andliga tillbedjan inför Gud. Det står så här i tredje Mosebok, jag ska läsa om brännoffret, för det var ett heloffer. Det förbrändes helt och hållet på Guds altare. Och det är vad Gud kallar oss till, att vi ger upp våra egna liv helt och fullt för att Guds kraft ska komma och vila över oss. Det står så här i tredje Mosebok kapitel 1 ifrån vers 2. Säg till Israels barn, det här handlar alltså om brännoffret nu. När någon bland er vill bära fram ett offer åt Herren ska ni ta ett offer av boskapen, antingen av nötboskapen eller småboskapen. Om han vill bära fram ett brännoffer från nötboskapen ska han ta ett felfritt djur av hankön och föra fram det till uppenbarelsetältets ingång för att han ska räknas som välbehaglig inför Herrens ansikte. Han ska lägga sin hand på brännofferdjurets huvud och det blir då välbehagligt och till försoning på, för honom. Det här offerdjuret alltså som brändes, det blev en representant för den som frambar det här offret. Att det representerade den offrandes fulla överlåtelse till Gud. Ordagrant står det faktiskt i hebreiskan så här: inte att han skulle lägga sin hand på brännofferdjurets huvud, utan att han skulle luta sina händer, pluralis, på offerdjurets huvud. Det vill säga överföra sin egen identitet till det här offerdjuret, att det var det som skulle representera honom i den här gudstjänsten av tillbedjan, där man ger upp sitt eget liv. Det är förebilden till det Paulus skriver i Romarbrevets 12:e kapitel. Om att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. Det är vad vi ska göra varje dag när vi offrar våra liv som heloffer på Herrens altare. För att dö till oss själva. Vi tar korset på oss för att dö till oss själva och följa Jesus i hans uppståndelseliv. Det är att vi går in på lärjungaskapets villkor. Och det här också, jag ska också hänvisa här till Uppenbarelsebokens 12:e kapitel. Det är det som beskrivs i vers 11 här av de som är övervinnare i den sista tiden. Det står: det övervann Satan genom lammets blod. Det är det första, genom det som Jesus har gjort för oss när han försonade oss med Gud genom sitt eget blod och betalade priset för våra synder. Det är där det börjar. Prisa vara Herrens namn. Utan syndernas förlåtelse så kan det ju inte bli något lärjungaskap. Men tack och lov att vi har blivit försonade med Gud genom Jesu blod. Och det är den kraften vi får leva i varje dag genom syndernas förlåtelse. Och genom sitt vittnesbördsord, och så kommer det: de älskade inte sitt liv så att de drog sig undan döden. De drog sig inte undan döden över sitt eget liv, att ta sitt kors på sig för att följa Herren. Halleluja. Så det är det här som vi ska bedja om nu, vänner, att vi får vara med om en förvandling av korsets kraft. Blir en verklighet genom att vi säger nej till oss själva för att bli lärjungar
som följer vår mästare på hans via dolorosa väg. Vi är kallade till att dela hans lidanden genom att säga nej till oss själva. Tyvärr är det fortfarande för många som vandrar som fiender till den vägen, som fiender till Kristi kors. Men Gud kallar oss nu om vi ska få se en förvandling av våra länder i Norden till att ta vårt kors på oss varje dag och säga nej till oss själva för att följa vår mästare, så att vi når fram till den här uppståndelsen ifrån det döda som Paulus talar om i Filipperbrevets 3:e kapitel. Låt oss bedja om det här. Kära himmelske far, vi beder att din plan och din vilja ska börja med oss. Genom att vi får bli efterföljare till vår mästare, till dig Yeshua Messias, Jesus Kristus, du som gick denna via dolorosa väg i lydnad för Fadern, som ett exempel för oss att vi skulle få gå den vägen för att också få dela uppståndelsens kraft och härlighet tillsammans med dig på andra sidan korset. För att du ska bli synlig i oss. För att du ska få fortsätta att göra och lära genom oss. Att du ska fortsätta att leva ditt liv genom oss när vi dör till oss själva och tar vårt kors på oss. Och Herre, vi ber om att denna korsets kraft ska bli en verklighet hos många fler i våra länder i Norden. Att kristenheten ska få uppleva denna korsets kraft som Rolf Wiström skrev om i boken Guds plan för Norden. Jag ber dig för denna bönerörelse som du har rest upp, Norden 7:14. Att du ska komma över oss med din födslokraft i bönen till att föda fram detta väckelseverk. Denna heliga andes utgjutande av kraft genom att vi säger ja till dig och nej till oss själva. Tackar dig för att du vill vara med oss och vägleda oss i den här bönekampen och att du välsignar var och en som hör det här budskapet. I Yeshua Messias namn. Amen. Vi är så tacksamma till var och en av er som stöder vårt växande bönarbete ekonomiskt. Alla sätt att ge i de olika länderna hittar du på vår hemsida norden714.com. Glöm inte att prenumerera, ringa klockan och dela vidare. Vi vill nå ut till så många som möjligt. I dessa osäkra tider utökar vi nu till nya plattformar och som podcast på SoundCloud och iTunes. Se beskrivningen nedan hur du kan gå igenom en gratis böneskola och bli en del av 10 000 bedjare för andligt genombrott och väckelse i Nordens länder. Gud välsigne dig.